I svart och gult mot gästande Halmstad. Mohamed snor åt sig bollen och kan sätta fart på det här sättet. Filo får säga, fyller på med snabba steg. Nu Mohamed med inlägget in och där finns Boacce. Sonko. Viker in och avslutar. Marco Johansson har kontroll på det där avslutet. Amane. Trångt där in i straffområdet. Där kommer avslutet i mål. Mikkel Rygård med sitt sjunde mål för säsongen. Joni. Där finns Rygård. Marco Johansson klarar och returen då. Rygård skjuter därifrån i ribban. Och här Romeo Manne får inte kontroll på bollen. När han vill komma till ett skottläge. Då en minut som återstår. Här kommer Amir Alamari. Han har Boacce med sig. Det är många blåklädda nu där framme. Amir Alamari avslutar och tvingar Peter Abrahamsson till den där räddningen. Och får en hörna det sista som händer i den här. Mohamed spelar vidare för Kasper Karlsson. Karlsson kan komma till ett avslut, men det är jättebra räddningar från Peter Abrahamsson och returen i mål från Jack Cooper Love som blir målskytt för andra matchen i rad. Titta vilka han har med sig. Han får vänta in några lagkamrater. Alamari. Karlsson. Vill du få säga, kommer med snabba steg ut till höger. Karlsson går på eget avslut i mål! Fostrade Kasper Karlsson sätter 2-1 för gästerna efter 53 minuter. Mari hittar ut till Marcus Olsson. Här kan Halmstad fylla på framåt. Boacce pekar in i mitten och här är Ney Mohamed. Han sveper vidare för Ney Mohamed. Här kan trean komma för Halmstad, men Mohamed träffar stolpen. Här då, Momodo Sonko kan avsluta, få bollen lite för långt ifrån sig, men vilket mål från Momodo Sonko! Najoni lyfter in på nytt och där missar Andreas Johansson, men bollen går precis här. Bra boll vidare för Najim Mohamed som kan sätta fart på det här sättet. Han har också emot sig. Najim Mohamed kan... Här inne finns Lufia. Och här kommer avslutet med bra räddning från Marco Johansson. Tobias Sanna avslutar utanför. Och här är Hovland! Han har igen. Samuel Gustafsson når högst och där kommer slutsignalen. I vad som blev en svängning match så blev till slut även Hovland matchhjälte med sitt 3-2-mål i den 91:a minuten.